Hur det funkar med de här charterna. då. Uppe till höger här så väljer man vilka århundraden man vill se. Eh, och i det här fallet så är det då födelseplatser för eh, folk på litteraturbanken. Och då har jag valt då att färglägga dem per hundrade år. Så i det här fallet så är, har jag satt 1700 på den och sen har programmet då satt en färg på dem, då, som är lila. Sen har jag lagt in så att vi hoppar till litteraturbanken och det man gör då det är att man skriver i det här frågespråket, eh, eh, visa allting på en karta och då är det koordinaterna som ligger i place och sen färglägg med layer. Och sen har vi sagt att layer här är födelsedatumet genom 100 och så lägger vi på en bild och så lägger vi på länken till Litteraturbanken Och vilken birthday de har Och det här är koordinaten då Så man skulle kunna ha en place-label här till exempel så vore kanske snyggare Och då kanske man måste också ha place Får se vad som händer, det där blir nog fel det blir så. så får man göra då Nej men det vart fel det också. Den har vi inte, det här är bara koordinaten. Ja. Så då, det är det som är frågespråket och det man gör då är då att när man har lagt den här mappen här och lagt det här som heter Leyal så kan man då välja här uppe till höger. Så funkar det.